Hej och välkommen till My Movo. Här har vi Sofia. Hej, hej. Elinor. Jag heter Jenny och vi är så himla glada att du är här och vill testa på ett litet axplock vad vi har att bjuda av. Vi ska göra vårt absolut bästa för att inspirera och motivera dig till härlig rörelseglädje och roliga stunder tillsammans med oss. Nu kör vi hårt, va? Kom igen! Hallå och välkommen till My Movo. Det är Sofia och det är Jenny som ska träna tillsammans med dig nu och ha fantastiskt kul. Det vi ska träna heter Boxmix och det är ett väldigt lekfullt sätt att träna på när det gäller, ja, det är lite så här boxinspirerat och vi kommer att få upp pulsen, vi kommer att bli varma, vi kommer att bli svettiga och ha jättekul. Ja, vi kommer jobba lite olika slag, förflyttningar, sidledes, framåt och bakåt och så. Så att det som du behöver göra nu, det är att se till att du har lite plats nu runt omkring dig. Så att, ja, så du inte snubblar på någon fåtölj eller någonting vart du nu är. Jag tycker att vi ska göra så här, att vi ska plocka upp det vi kallar för gard. Om vi bara knyter händerna och så upp där så ser vi ut lite som Rocky. Så. Och det jag tycker att du behöver veta om innan vi startar igång musiken är att vi kommer göra en förflyttning iväg åt sidan. Och då vrider vi oss. Så. Och sen gör vi två stycken attacker kan vi väl säga att det är. Då. Långsam, långsam. Och så gör vi två snabba. En, två. Här måste vi ducka för det kommer en rallarsving. Samma sak tillbaka. Långsam, långsam, en, två och ner. Resten kör vi lite på följa John, eller hur? Då kör vi. Let's go. Långsamt, långsamt. Jag vill väl sikta lite på näsan. Gör det här fast lite snabbare. Okej, nu ska vi göra två snabba på varje. Och så pulserar vi lite. Ja, en, två, en, två. Det här kanske jag säger dubbel till sen. Det blir ju dubbel, dubbel. Dubbel, dubbel. Ta det lite lugnt. Slappna av. En, två, en, två. Okej, häng med nu. Fyra framåt. En, två, tre och så byt. Långsam, långsam. Boof, boof. Ljudeffekter, det är aldrig fel. Fortsätt. Tjoff, tjoff. Biff. Pang, pang. Iväg. Pang, pang. Ner. Vila lite nu, vila. Nu tar vi allting från början. Långsamt. Börjar det bli lite varmt och ljummet eller? Ja, det är bra. Lite snabbare. Nu kan vi börja jobba lite, kanske med mera kraft. Och så blir det en, två, en, två. Pulsera. Tryck till. En, två, en, två. Yeah.
var det här första låten alltså? Oj, oj, oj. Fortsätt. En, två. Ja. Inte mycket kvar nu. Håll ut den hemma. En, två, ner. Det var det sista. Bra jobbat. Ja. Nu blir det lite rock'n'roll, tror jag man kan kalla det för. Fortfarande puls, men lite lägre tempo, vilket gör att man verkligen, om man vill, kan ta ut rörelserna. Och vi ska förflytta oss. Bra träning med förflyttning. Fyra djupa benböj. En, två, tre, fyra. Och samma väg tillbaka. Och sen får vi se hur mycket plats vi har. Har vi mycket plats, ja, men då kan vi också tänka djupt och långt. Annars så, ja, har man väldigt ont om plats, får man ju stå här. På plats, om man säger så. Jag tror att du hittar någon variant där som passar bra. Balans i en övning. Lyft upp, kommer ner. Lyft upp, kommer ner. Åker störtlopp, tror jag att det här är. Ingen van skidåkare, men någonting i den stilen. Där, håller. Och jag kommer att slänga in ett alternativ för de som inte vill åka störtlopp. Så håll ögonen öppna. Puls, puls. Här är bara gå all in här, om man vill. På våra platser. Höpp! Bra benträning. Kika. Jag gör det lite så, det är en liten förflyttning där, sida, sida. En, två, tre. Tänk djup, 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 djup. Det är mycket viktigare än något. Jag hoppas att det är varmt och gott.
låt. Vi checkar till nu att vi har anspänningen över magen och ryggen. Och vi kommer att stretcha och vi kommer att jobba aktivt med benen. Krigare. Så vi börjar med att kliva bak. Stort kliv. Får stretch för höften. Kommer fram, böjer benen och rullar upp. Kliver ut åt sidan. Ett kliv där foten pekar åt samma håll som vi har klivit. Foten som är kvar. Pekar framåt. Andra benet kommer bak. Kommer fram, böjer benen. Skjuter upp rumpan och rullar upp. Då tar vi åt andra sidan. Kliver ut. Foten pekar. Den som är kvar. Pekar framåt. Ja. Tack. Till den här övningen så kan det vara bra att ha en stol tillgänglig. Eller kanske en soffa eller ett soffbord. Men nu ska vi nämligen jobba med armarna. Baksidan över armarna tillsammans med ben. Och vi ska börja på golvet. Och titta nu. Fyra stycken steg bak, eller utfall som det heter bakåt. Efter de fyra så letar du upp din stol. Inte för långt ifrån. Och så gör vi fyra stycken dips med ben.
benen böjda. Och jag tycker vi sätter igång och räknar direkt från och med nu. För nu har du sett övningarna, så nu kör vi. 50 sekunder. Och det är tre omgångar som vi kommer köra. Tre stycken omgångar med 50 sekunder. Du gör på din nivå, ditt tempo. Och så långt ner som du känner att du kan och vill. Vi är lite så här synkade, jag och Jenny, just här nu. Men det kommer snart ändra sig. Ganska okej. Okay. Ja. Absolut. Ja. Har det gått 50 sekunder? Ta en liten paus. Ja, jag sätter mig här igen. Ja. Vill man nu förstärka det här och göra det ännu tuffare, då kan man göra utfall med ett litet hopp emellan. Och det är liksom tillåtet att stanna här lite stund. Det går så himla fort. Man kan också göra dips med rakare ben. Och göra lite tuffare. Det bestämmer du. Redo? Pausen är över. Sätter du på den första vi gjorde, eller så hoppar du, eller så mixar man lite som man vill. Några stycken gå, några stycken hopp kanske. Vad vet jag? Vad vet jag? Och nu är det verkligen hela kroppen som är med i skulderna. Mycket muskler med här nu. Och så kan man sätta sig på varandra. Är ni med? Ja. Pausen är över. 2, 1. Nu kör vi. 4 stycken. Kanske man vill testa nivå. Den som vi gjorde förra omgången, om man inte har gjort den. Det är bara du själv som bestämmer hur jobbigt och bra det är. Jag glömde bort det där. Ja. Men det är det som är bra. Man kan göra lite som man vill. Ja. Kom igen, kom igen. 20 sekunder har gått nu. Det är lite till kvar. Vi multiträning, hörni. Kondition. Styrka och rörlighet. Allt i samma. 15 kvar. Får man nästan lov att bli lite arg. Jaha. Det blir lättare då. Det blir lättare då. Kom igen. 3, 2, 1. Stopp! Oj, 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 oj. Då har vi kommit till El Grande Finale. Sista låten för den här gången. Jag hoppas ju på att det blir fler såklart, för jag lovar er att ni kommer ha träningsverk efter det här. Och det är ju alltid gott. Ska vi jobba lite med sidan den här sista låten? Eller lite, vi ska jobba mycket med sidan. Och nu har vi två olika alternativ beroende på hur du känner dig här uppe idag. Lite lättare alternativet. Och då kan du hålla armarna i axelnivå, armbågarna ut så här. Och för de som vill ha lite mer utmaning sen, ja, då kan vi dra upp armarna ovanför huvudet. Så vi behöver alltså ingen yttre belastning överhuvudtaget, utan bara vår egen kropp. Och det är ju det som är så bra. Då funkar det hemma i vardagsrummet, det funkar på jobbet, det funkar var du vill. Så länge du har bekväma kläder och ett gott humör. Så jag tycker vi kör. Vi ska tänka oss från början igen att vi har en stark kropp. Vi utgår ju alltid från samma läge. Magmusklerna är på. Ryggmusklerna stabiliserar. Och så tar vi och sätter armarna ut i sidan. Nu vill jag bara att vi kliver ut en liten bit först. Lutar kroppen och kommer tillbaka. Bara känner på det här lite. Stort kliv ut.
och så lutar vi överkroppen. Och nu kan du själv bestämma hur jobbigt det här blir genom att luta mer eller mindre. Vi börjar lite försiktigt. Och ju mer kontroll och styrka du får, desto djupare och svårare kan du göra den här rörelsen. Och jag lovar, det här är träning, mina vänner. Nu då, de som vill avancera. Armar upp. Och gärna peka lite med tårna utåt. Då får du bättre balans. För nu handlar det faktiskt om att våga utmana bålen lite i den här övningen. Fötterna ska vara stabila i golvet, men bålen ska jobba. Några stycken till utav de här starka i refrängen. Kom ner med armarna igen. Över lite mindre. Lite mindre. Ni vet hur det är när man sjunger på vers och refräng, va? Versen är lite sådär lugnt och fint. Och sen så laddar man kanonerna till refrängen. Så vi bara använder och känner av rörelsen. Känn vilka muskler det vi jobbar med. Nu då, hoppas jag att du är redo. Armar uppåt, sträck, kör. Nu kommer vi så långt ner som vi kan. Plocka ner dem. Ja, ja. Vi har lite kvar. Lite kvar. Håll ut. Oj, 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 oj. Ta ner armarna. Slappna av lite i axlarna. Bara fortsätt med benen så vi håller igång tempot. Nu har vi en omgång kvar. The one. The last, the only. Håll kvar. Nu hoppas jag att du är fram och vrider lite på den där volymknappen. För nu är det liksom sista dansen, sista chansen. Allt vad vi har nu. Kom igen, armarna upp. Använd magmusklerna här. Yes! Mycket bra. Ja, det är några stycken kvar. Kliv ut stort. Och luta. Ja, det är så bra. Två till. Sista gången, är med då. Stanna kvar. Oh, släpp ner armarna. Fantastiskt bra jobbat. Hoppas du gör det här många gånger fler. För vi finns här.